lyckas med omställningen så måste man ha ett visst mått av mod. En kan inte tro att allting ligger perfekt när den är så tidig i processen. Men det är också en stor möjlighet. Som logistikbolag så får du möjlighet att träna innan den stora utrullningen kommer. Och du behöver ha väldigt mycket kunskap i ett sånt här bolag framåt. Du ska bygga upp egen elladdinfrastruktur. Du behöver ha ett helt annat IT-verktyg för att stödja hela operationen. Så att det går inte att vänta för länge, utan man behöver träna tidigt. LBC-frakts omställningsmål är ju samma som logistikbranschen i övrigt. Alltså reducera 70% från 2010 till 2030. Och då behöver vi ställa om våra absolut tyngsta transporter. Där har vi haft god hjälp av Scanias produkter. Vi har ett antal 70-tonsbilar. Det senaste förvärvet är ju 94-tonsbilen. Men här påverkar vi CO2-reduktionen påtagligt. Ska omställningen få fart så måste vi få med oss våra kollegor och konkurrenter. Vi ska lägga mest krut på laddningen för att ta längst tid. Med den insikten så beslutar vi oss för att bygga ett eget laddnätverk. Vi har då 10 laddparker och kommer bygga 2 till under 2025. Och planen är att 2028 ska vi ha någonstans mellan 20-25 laddparker. Vi är väl det länet i Värmland som är tätast på laddstationer. Vi sprider det budskapet över landet. Scania har stöttat oss väldigt mycket med framförallt i kring vilka produkter som kommer ut. Med hjälp av det så har vi kunnat sålt transporter till våra kunder mycket, mycket tidigare. Eftersom en elektrifierad transport har en längre beslutsprocess så behöver vi förstå att vart någonstans kommer de nya produkter och ungefär vilken tidshorisont. LBC-frakts idé i kring omställningen är att vara det gröna alternativet i Värmland. För att stödja den idén så behöver vi ha elektriska lastbilar. Vi behöver ha sociala villkor för våra förare och vi behöver tjäna pengar i våra bolag. Det är hållbarhet för oss. We'll be right back.